Ja, idag är det så att vi har haft lite instruktioner när det gäller hur olika fiskbeten rör sig i vattnet. Vi har pratat lite om mete och jag har även pratat lite grann om fiskarterna i roxen och lite grann om deras trivseltemperatur och vad som kommer att hända när vi åker ut på roxen, vilka arter man kan räkna med att få. Nu är det tredje året för ungdomsfisket här i Östergötland och vi kommer att utnyttja roxen som är en av Sveriges bästa gäddfiskesjöar för ungdomar. Vi har slagit nytt rekord i år och vi kommer att köra ungefär 50 ungar ut på roxen med ett antal båtar då, som kommer från hela Mellansverige. Och det här är en upplevelse för barnen. Klart och tydligt att det kommer att bli mycket fisk där ute. Jaha, här har vi några tjejer här. Tja, vad heter du? Ellen. Ska du klå grabbarna idag eller? Ja. Har du fiskat förut? Ja. Vad är din specialitet? Vilken typ av fisk? Abborre. Så att det gäller att tänka till lite grann när man gör det här. Och då är det ju frågan om, det finns ju olika sorters beten man ska använda. Det här är väldigt unikt. Finns inget i Sverige som kan mäta sig med det här. Och vi kommer då även att prova på mete för barn där ute. Så totalt sett har vi 80 ungdomar. På roxen när man fiskar så kan man ju räkna med att man i huvudsak kommer att få gäddor. Abborre, gös finns i sjön, men de är lite knepigare att få. I huvudsak så är det gäddfisket som gäller i roxen, för det är en av Sveriges förnämsta gäddfiskesjöar. Och förhoppningsvis kommer alla barn att få sitt livs gädda vid detta tillfälle. Och vad tror du att den här kursen kan lära dig? Hur man blir bättre på att kasta och tekniker. Ja, okej. Okay. Vilken är din favoritfisk? Gädda. Jättekul att vara ute med ungdomarna, för de är väldigt intresserade och verkligen vill och försöker och har grejer av olika kvalitet, men jag har med mig grejer här, så att är det någon som inte har något riktigt bra så får de låna något av mig. Va? Thank you.
Jag heter Emil Edström och jag kommer ifrån Åtvidaberg. Jag har fiskat sedan jag var liten. Väldigt ofta, nästan varje dag då. Instruktören har ju en annan erfarenhet av sådana här vatten än vad man själv har. Så jag tror att det är stor hjälp för både mig själv och för många andra. Då har vi fiskat här på Roxen i ungefär 2 timmar och det har gått ganska bra. Vi har fått upp 3 fiskar här, varav en gädda var riktigt bra stor. Han var väl 90 cm lång cirka, kan jag tänka mig, vägde 5 kilo. Då har vi 2 vana grabbar som fiskar där bak, så går det jättebra. Sen har vi 2 grabbar där framme som är lite mer ovana, men jag tycker att de börjar lära sig det här nu, så att vi kan nog få flera gäddor här. Vi har en timme kvar. Vi trollade hela tiden och så fick vi massa gäddor efter, alltså hela tiden typ. Och sen så fick vi metergäddor jättemycket. Hur många fick ni? 20. Oj! Ja. Men många. Vad berodde det på då? Vi var bra, vi hade bra beten och vi trollade och vi var på en bra plats.